Ja, jag vill börja med att önska er väldigt varmt välkomna till dagens pressträff med anledning av att regeringen nu tillsätter en nationell samordnare för att stärka arbetet med Fossilfritt Sverige. Fossilfritt Sverige lanserades av statsministern och dåvarande klimat- och miljöministern Åsa Romson i november 2015. Och det är ett initiativ som den här regeringen har tagit för att vi ska kunna engagera företag, kommuner och organisationer för att verkligen få fart på arbetet med att uppnå det som är regeringens mål, nämligen ett fossilfritt välfärdssamhälle. Och vi är också oerhört glada och stolta över att miljömålsberedningen har tagit väldigt ambitiösa mål och lagt fast en vägkarta för hur snabbt det här arbetet ska gå. Och vi har en bred parlamentarisk överenskommelse om att minska utsläppen från transportsektorn med 70% från 2010 till 2030. Och att vi ska uppnå ha ett koldioxidneutralt samhälle till 2045. Det här initiativet Fossilfritt Sverige har redan blivit en stor framgång. 170 aktörer har redan anslutit sig till det här initiativet. Och vi har flera företag som är med från aktörskretsen som är här idag. Och jag kommer bjuda upp dem på scenen lite senare. Först vill jag bara konstatera det att klimatfrågan är vår tids ödesfråga. Och vår generation är den generationen, den sista generationen som har chansen och ansvaret att bromsa klimatförändringarna. Parisavtalet var en framgång och det blev till och med mer ambitiöst än vi hade vågat hoppas på. Nu har världen antagit ambitionen att försöka begränsa den globala uppvärmningen till så nära 1,5 grad som möjligt och maximalt 2 grader. Det här är förstås ett löfte som förpliktigar. De nationella åtaganden som hittills har lämnats in visar att vi inte kommer hålla oss till det målet. Vi måste kraftigt växla upp arbetet för att vi ska kunna faktiskt leverera på det. Och den svenska regeringen, den rödgröna regeringen, är en av världens mest ambitiösa på det här området. Och det är också, precis som jag sa tidigare, väldigt, väldigt glädjande att vi har en bred parlamentarisk uppslutning kring att vi ska uppnå ett fossilfritt välfärdssamhälle. Men vi kan inte göra det här bara från regeringens sida i isolering, utan vi måste få med oss städer, kommuner, näringsliv, organisationer och forskare. Det är viktigt att samhällets alla delar är med och bidrar i arbetet så att vi kan sänka de klimatpåverkande utsläppen. Fossilfritt Sverige, det är också ett svar på det initiativ som lanserades i Lima. Lima Paris Action Agenda, där Frankrike och Peru initierade det här tillsammans med FN. För att också peka på nödvändigheten att städer, kommuner, organisationer och inte minst näringsliv är med och bidrar till att vi ska klara klimatmålen. Vi vill också utmana det svenska initiativet med Fossilfritt Sverige. Utmanar också andra länder att komma med. Fossil Free Challenge har vi lanserat. Och det är väldigt viktigt att visa den här breda enigheten som finns i det svenska samhället för att också visa på möjligheterna. Responsen på Fossilfritt Sverige har varit väldigt, väldigt positiv. Och det finns ett stort sug från aktörerna att få träffas och diskutera och utbyta erfarenheter och sporra varandra för att se hur en omställning till ett fossilfritt land kan ske. Men vi har inte haft en organiserad plattform för det här utbytet och den här diskussionen hittills. Men nu har regeringen beslutat att tillsätta en nationell samordnare för Fossilfritt Sverige.
Uppdraget för samordnaren går ut på att stimulera och inspirera flera aktörer, både nationellt och internationellt. Och med dagens beslut vid regeringen att Fossilfritt Sverige ska ta ett ytterligare viktigt kliv och ge kraft åt det viktiga arbete som Miljömålsberedningen bedrivit och som nu behöver tas vidare. Samordnarens uppdrag är att utveckla dialogen kring visioner, metoder och former för hur nollutsläpp ska nås i olika sektorer och olika delar av samhället. Med Miljömålsberedningens förslag till nya klimatmål för Sverige finns det helt nya förutsättningar nu att bedriva ett sådant arbete. Vägkartan är klar. Och med nya förslag till mål har det nu skapats större tydlighet vart vi ska. Nu behöver vi också ha större tydlighet om hur det ska ske. Och det är inget som regeringen kan lösa på egen hand. Det måste ske i dialog med alla de som ska göra jobbet. Den nationella samordnaren är en ny funktion som kommer att stärka och fördjupa arbetet med Fossilfritt Sverige väsentligt. Och vi är mycket, mycket glada och stolta över att Svante Axelsson, avgående generalsekreterare för Naturskyddsföreningen, har tackat ja till att axla den rollen. Svante har lyckats inspirera som få att hitta lösningar på miljöproblemen. Inte bara se dem som problem utan också en möjlighet för en positiv utveckling för världen. Och det är de egenskaper som behövs för denna viktiga uppgift. Svante är oerhört kunnig. Efter mer än 20 år som, där han har drivit på miljöarbetet inom politik, företag, kommuner och bland hushållen. Han är, som säkert väldigt många vet redan, en entusiasmerande och engagerande person. Och jag är säker på att det kommer vara en stor fördel för det här uppdraget. I uppdraget så ingår det också att vara ett nav och en ingång för Fossilfritt Sverige. Att sammanställa och beskriva aktörernas klimatarbete och identifiera goda exempel. Synliggöra och kommunicera arbetet med Fossilfritt Sverige både nationellt och internationellt. Svante ska påbörja sitt uppdrag den 1 september. Och då hoppas jag att du rivstartar med att träffa aktörskretsen och börja den här viktiga dialogen och samverkan kring olika teman. Och uppdraget kommer att löpa till den sista december 2018. Och nu vill jag välkomna Svante Axelsson upp på scenen för att säga några ord. Mm. Tack för det. Det känns ju som sagt väldigt kul och spännande och framförallt meningsfullt att få axla den här nya uppgiften. Att bli nationell samordnare. Och det känns som att bordet är dukat. Det finns exakt goda förutsättningar i Sverige. Vi har ju nu en gemensam målbild över blockgränserna. Sverige har det är ett unikt lätt land att jobba i, får man väl säga. Men vi har hög klimatmedvetenhet. Vi har gott om naturresurser. Vi har väldigt bra företag och kommuner som är väldigt, väldigt proaktiva. Och vi har ett starkt civilsamhälle. Så att det är frågan om det finns ett lättare land att vara samordnare i, kan man säga. Det är ett enormt spännande uppdrag. Och det är ju enormt viktigt. Vi vet ju att Paris siktade mot 1,5 grader. Då krävs det stordåd. Det är mycket osannolikt att klara av det. Men det krävs ju enorma insatser. Och då måste vi alla nu samlas för att göra det här nästan omöjliga till en verklighet. Men också kan man komma ihåg att det är en intressant historia med klimatfrågan. Man ofta övertrumfar man sina egna klimatmål. Det är inte alltid regeringar övertrumfar sina miljömål. Men just i klimatsammanhang så har det varit så. Både på EU-nivå, Sverige-nivå och andra länder så går det faktiskt bättre än de själva vågar påstå. Och det där är en grund för framtidstro. Att det är lite lättare än många människor kanske tror. Min roll blir väl egentligen att vara katalysator, tänker jag. Att vara påskyndare. Och kollar man då i kemiboken så är det ju att påverka, påskynda process utan att själv förgås. För det är lätt att göra, det är ganska stort uppdrag. Så jag gäller att prioritera vad som är smartast och vad som är klokast att göra. Och jag tänker lyssna ganska mycket i början på att se vad är den smartaste vägen fram, vad som man fokuserar på. Jag tänker över tre delar som du nämnde, Isabella. Dels är det att visa på inspiration. Och inspiration för mig, det handlar mycket om miljöhistoria och framtidsbilder. Och jag tror att just nu så är det väl brist på just att se hur en framtid kan se ut. Vi är mer rädda för klimatåtgärder än klimatförändringar.
Och därför vågar vi inte riktigt ta stegen. Därför vill jag måla lite framtidsbilder och locka fram då nollvisioner i olika sektorer så vi kan se att den här framtiden är möjlig. Det andra är att klart sprida de här goda exemplen. Det finns ju jättemycket goda exempel. Jag tänker liksom också på EM-fotbollen faktiskt. De lagen som överraskade var ju de som hade stark lagkänsla och stort hjärta. Island och Wales. Och lite kan känna samma sak här, att kunna vara en coach, att kunna inspirera och visa på goda berättelser så att vi alla får den här lagkänslan. För det finns mycket, mycket kraft i att jobba tillsammans mot gemensamma mål. Och sist men inte minst så tror jag det handlar om att vara hinderröjare. Det är ju inte bara att vara hejaklacksinspiratör, utan att säga, vad finns hindren? Och kunna vara länk mellan näringslivet och regeringen och identifiera dem och kunna plocka bort de dåliga förslag som finns och kanske också komplettera med bättre förslag så vi får en snabbare process. Så att jag hoppas kunna vara ett smörjmedel för att snabba på vårt arbete med Fossilfritt Sverige. Tack så mycket, Svante. Och jag tänkte apropå det här med Island och lagkänslan, så sa Islands president vid något tillfälle på ett möte, så sa han, vet ni att vår utveckling i satsning på förnybar energi och fotbollsresultaten, de löper helt parallellt. Och det beror på att man nu har uppvärmda inomhushallar och tränar på hela vintrarna till exempel. Så att det finns ju mycket att inspireras av där. Nu tänkte jag också be tre företag komma upp på scenen för att också inspirera och berätta om vad ni har gjort. Och det första är Prem, som, varsågod, är en av Sveriges största producenter av förnybara drivmedel. Och ni har en särskild talloljerestprodukt diesel som är verkligen ett win-win-exempel på hur man kan arbeta. Så varsågod och berätta lite om hur ni arbetar. Tack så mycket, och först vill jag tacka för det här initiativet. Vi har ju i Sverige nu, som alla vet, ett otroligt ambitiöst mål. Och även om Svante säger att det är väldigt enkelt att nå det, så ser jag väldigt stora utmaningar att nå det här målet. Och då krävs just sådana här initiativ där man samverkar näringsliv, politik, kommun, städer, och att där man kan föra de här diskussionerna. För det här är ingenting som Prime eller någon annan löser av sig själv. Däremot så har vi en väldigt bra grund att stå på i Sverige. Vi har otroligt bra förutsättningar, och där håller jag verkligen med dig, Svante, att gå i framkant och visa resten av världen att det här faktiskt är möjligt. Vi har fantastiska resurser i vår egen skog, men också i vårt eget jordbruk. Vi tittar också på andra möjliga råvaror, alger. Det finns otroligt stora möjligheter att gå mot ett fossilfritt samhälle. Prima är ju, som ni flesta vet, då en aktör inom den fossila världen som nu vill förflytta sig till den förnybara delen. Vi ställer om våra raffinaderier från fossil produktion till förnybar, vilket jag tror faktiskt att vi är ensamma i världen om att göra. Det byggs bioraffinaderier, men man gör inte den här omställningen. 2015 så var allting som vi, eller 20% av det vi sålde, var förnybart. Vi satsar på restprodukter från den svenska skogen, och det är också en win-win-historia där vi säger att innovation föder innovation. Vi har byggt en anläggning som heter Sandpine, som ligger i Piteå tillsammans med bland annat Södra och Sveaskog, där vi då förprocessar tallolja som är en restprodukt från pappersmassaindustrin till en produkt som vi sen kan raffinera till vanlig förnybar diesel i våra raffinaderier. Man tror ju ofta att biodrivmedel är det sista i en värdekedja, men här har det visat sig att det är en första i en ny värdekedja. För idag tillverkar Sandpine inte bara en produkt till biodrivmedel, utan även hartser till kemikalieindustrin, grön terpentin som man använder i parfymer, och snart också antagligen steroler till läkemedelsindustrin för att sänka kolesterol. Så i och med våra satsningar på biodrivmedel så har man nu fått helt nya affärsmöjligheter, gröna arbetstillfällen i glesbygd.
Jättefint. Tack Helene Samuelsson för det. Och ja, vi ser ju redan att det finns väldigt många goda exempel att inspireras och dela med sig av. Nu tänkte jag be IKEA, Cecilia Fritzson Gårdnäs, att komma upp på scenen. Och jag vet att IKEA, ni har 224 vindkraftverk och 700 000 solpaneler som ni har installerat världen över. Till och med lite fler vindkraftverk faktiskt, över 300 stycken. Oj. Ja. Men vi är också väldigt positiva och stöttar initiativet. Vi tycker att det här är viktigt. Hållbarhet för oss är en jätteviktig del av vår affärsstrategi. Det är en förutsättning för att göra bra affärer nu och framöver. Det är också en del i allt vi gör i vår vardag. Jätteviktigt för oss. Vi har en ambitiös hållbarhetsstrategi som vi kallar för People and Planet Positive. Positive därför att vi har ambitionen att påverka människor och miljö i positiv riktning i alla våra verksamheter. Den är tuff, den är utmanande och framförallt har vi bestämt oss för all-in-mål, det vill säga 100-procentiga mål i viktiga, på viktiga områden, för att vi tror att det är det som kommer att göra skillnad för att vi verkligen förflyttar oss. Då finns det liksom inga ursäkter för att nå 90 eller någonting annat. Några exempel på de här all-in-målen där vi redan är på god väg är i vår egen verksamhet så har vi bestämt oss för att vi ska bli resurs- och energioberoende. Och när det gäller just energioberoendet så innebär det alltså att vi vill producera minst lika mycket energi som vi själva konsumerar i vår egen verksamhet. Vi har satt ett mål till 2020, det är ganska snart, att vi ska vara 100% globalt. Vi är på god väg, men det som är extra roligt att berätta här idag, det är att i Sverige är vi faktiskt redan där sedan ett år tillbaka. I maj 2015 så snurrade vi igång ytterligare 30 vindkraftverk i Härjedalen. Och sedan dess så är vi alltså helt energioberoende i Sverige, men också även i Norden, och det gäller alla våra byggnader. Så det är häftigt och det är med stolthet jag kan säga det, för det betyder mycket för oss. Ett annat exempel när det gäller våra kunder, det är det jag representerar. Jag jobbar i det svenska säljbolaget. Vi har ju en stor möjlighet. Många besökare, många kunder i de svenska varuhusen och på nätet varje år. Och att inspirera och möjliggöra för de många att leva ett mer hållbart liv hemma. Det här var också ett jättebra exempel där vi har bestämt oss för att all vår belysning ska vara 100% LED. Vi har tagit bort all annan variant på ljuskällor och armaturer. Så sedan september 2015, nästan för ett år sedan, så säljer vi bara 100% LED. Det är fantastiskt bra. Varför då? Jo, det är bra för elräkningen för kunden. Det är bra för miljön och det är bra för oss som företag. Så det är vinna, vinna, vinna. Och det är det som är konceptet. Jätteviktigt. Så det är vi också stolta över. Och jag kan också säga att LED-tekniken är bara i början. Det finns så många fler möjligheter att utveckla framöver här också. Vi har också, när vi kopplat till LED, då, gått med i Global Lighting Challenge, som ni kanske känner till. Där vi i Paris i december bestämde oss för att bidra till det genom att sälja 500 miljoner LED-lampor över hela världen. Gör det skillnad? Ja, det tror vi. För om vi tittar på och förutsätter att varje LED-lampa ersätter en gammal glödlampa, så kommer det initiativet bidra till att vi sparar lika mycket energi som går åt till alla hushåll i Paris och London under ett helt år. Så det gör skillnad och mycket händer i hemmen. Så det är några delar av de initiativ som vi håller på med. Mycket annat också. Bra, tack så mycket. Och sist men inte minst Daniel Badman från Billerud Korsnäs, som är en skogs- och pappersmassaindustri som har väldigt mycket att dela med sig av också. Ja, tack Isabella. Tack för inbjudan. Det stämmer. Vi på Billerud Korsnäs, vi gör förpackningsmaterial och förpackningslösningar som är baserad på skoglig råvara. Och vi ser ju att vi har en ganska viktig pusselbit när det gäller klimatutmaningen. Det liknar ju någonstans, vi är nära det Prem gör på så vis att vi använder samma grundresurs. Men vi vill ju också se den roll som materialen har i att när vi går mot fossilfrihet. För det är där vi ser att vi kan bidra med den stora skillnaden. Det är när våra förnybara material ersätter fossila alternativ. Det kan vara allt ifrån det enkla exemplet pappkassen som ersätter den fossila plastkassen,
eller det kan vara cementsäcken som är gjord av plast på många internationella marknader som ersätts med en förnybart baserad säck. Och den typen av lösningar, det är de vi söker efter dem hela tiden för att de ska bli bättre. Och just klimatavtrycket är en viktig del. Att där har vi från Sverige en fantastisk situation, helt enkelt. Om man tittar på vår produktion lite kort så använder vi idag 97,6% biobränslen i vår produktion. Ett litet steg kvar att ta för att nå fossilfriheten. Och det är klart att det triggar oss. Det är klart att vi vill komma och ta det där sista steget. Och därför blir ett sånt här initiativ som Fossilfritt Sverige väldigt spännande. Och något som vi hoppas kunna inspireras av andra delar av näringslivet. Och inte minst i andra branscher. Mm. För det är någonstans så att vi kan inte, och jag tror inte någon, kan vara nöjd med sitt hållbarhetsarbete. För att så fort man blir det så kommer man att ta ett steg tillbaka och inte hänga med i konkurrensen. Så att det är väldigt mycket det som triggar oss, att hela tiden se till att vi håller världsklass. Och då blir samarbete över gränserna jätteviktigt. När det gäller Fossilfritt Sverige-initiativet så tror jag också en viktig del är, och det uttrycks också i deklarationen, det är hur vi sprider kunskapen och de här goda exemplen som Svante och Isabella har nämnt, även utanför Sveriges gränser. Mm. För där tror jag vi har en stor roll att inspirera och att lära av andra. Och inte minst också för att vi har mycket produkter. Vi inom vår industri, inom skogsindustrin, vi som bolag ser att vi har potential att exportera klimatnytta. Och det vill vi fortsätta göra. Och då är grunden någonstans att vi har en god nivå här hemma i Sverige. Men den stora effekten, den tror vi att vi kan nå när vi kommer ut på internationella marknader och ersätter fossila material i vårt fall. Tack så mycket. Och då vill jag också understryka att alla de aktörer, de 170 som än så länge har anslutit sig, har också skrivit under en deklaration där man åtar sig att gå före, dela med sig, minska sina utsläpp. Jag kan väl säga så här från regeringens sida. Vi har satt ett väldigt ambitiöst mål om ett fossilfritt välfärdssamhälle. Vi kommer inte att klara det utan er. Så att ert ledarskap och er inspiration och ert hårda arbete och engagemang, jag vill tacka för det. Och jag ser fram emot också väldigt mycket mer samarbete och väldigt mycket mer motor och energi i det här arbetet med Svante Axelsson som ledare för det här arbetet. Och vi har några år på oss nu att verkligen sätta fart på det här arbetet, och jag håller verkligen med om det du avslutade med, nämligen att Sverige har en roll också i världen att visa att det går, och det är också någonting som kommer att gynna, som redan gynnar det svenska näringslivet och exporten, att vi är ledande på det här området, och det är precis de här frågorna som världen nu efterfrågar. Så Fossil Free Challenge, den får vi ta vidare. Jag kommer att ta den med mig till Marrakesh när jag är med på det nya klimatmötet på uppföljningen av Parisavtalet nu. Och vi ska exportera klimatnytta och vi måste samarbeta. Det är väl det som är sammanfattningen av det här. Nu tror jag lämnar över till Helena att fördela ordet för frågor. Svante Axelsson, du var ju helt nyligen upprörd över kolaffären och nu ska du samordna ett fossilfritt Sverige. Mm. Vad säger du idag om kolaffären? Jag har ju samma uppfattning som jag haft tidigare. Jag byter inte åsikt för att jag byter jobb, utan jag har ju tyckt det hela tiden. Jag tycker fortfarande samma sak. Men det är ändå desto viktigare att alla utsläpp måste ner. Alltså, läget är ju akut i hela världen och Sverige kan bli ett enormt bra förebild om vi blir fossilfritt snabbt. Och det här uppdraget känns ju ännu mer viktigt, kan man säga, för att klara av att få ner utsläppen ännu snabbare. Mera kritik mot regeringens politik efter det här, eller har det blivit en tystad kritik?
Nej, men jag tror inte att man vinner på att ha en version som är liksom så där bakbunden på det sättet, utan jag tycker vara ärlig i det jag tänker och tycker, och nu kommer jag också vara, tror jag, en förlängd arm av många andras åsikter. Det är inte bara mina åsikter jag kommer att kanalisera, utan jag kommer att kanalisera framförallt andra aktörers åsikter. Och jag tror att regeringen också vill höra de förslagen som behövs. För alla har ju, tycker jag, i Sverige väldigt samma målbild över blockgränserna. Så det här är ju ganska lätt jobb på det sättet. Det är väldigt tydligt att vi vill samma sak. Och jag tänker vara så kreativ och så öppenhjärtlig som jag kan vara. Men också framförallt kanalisera andra aktörers behov av regelförändringar, hinderröjning. Så att jag tror inte någon vinner på att säga, måla en falskt skön bild. Utan försöka vara så ärlig man kan vara. Hur ska du hantera försäljningen av brukbåtsverksamheten i Tyskland? För du har tidigare sagt att det är väldigt viktigt för, alltså för självbilden att Sverige ska framstå, alltså, även som klimatvän internationellt. Mm. Och nu är du samordnare, så hur lite ren svekdebatt? Nej, jag var inte med på beslutet, och beslutet är taget, och jag får gilla läget att säga. Det finns ju många beslut som tas, och jag sitter inte i regeringen, så att det kommer säkert tas beslut framöver som inte jag gillar heller. Det är inget nytt i sig, utan min målbild är ju att ändå jobba så konstruktivt man kan för att få en samling för fossilfritt Sverige. För att jag är ju inte en del av regeringen, utan jag är en fristående tjänsteman i det här sammanhanget, och vill också mobilisera näringslivets åtaganden, alla de här 170 organisationerna som är med. Det är mitt uppdrag, och om det kommer att ske dåliga beslut framöver, det hindrar ju inte mig att öka tempot i att minska utsläppen. Ska du också organisera Naturskyddsföreningens arbete i det här sammanhanget? Det vore en bra idé. Jag kanske kunde behålla mitt gamla jobb faktiskt. Nej, men jag förstår. Nej, men jag nämnde ju civilsamhället här. Och jag vet ju hur civilsamhället, vilken kraft det finns i det. Och då är det inte bara Naturskyddsföreningen, utan hela trossamfunden, WWF, alltså många goda krafter finns i detta land. Det finns ett enormt tryck underifrån. Jag brukar säga det att politiker underskattar den lust och längtan efter ett fossilfritt Sverige som finns. Så att jag vet att politiken lyssnar på opinioner. Så jag kan ju stimulera opinionsyttringar, jag kan stimulera aktörer att gå ut och tycka i olika frågor. Det ser jag som mitt jobb, att skapa ökad engagemang och kraft. För när politiker vet att alla människor är sugna på förändringar, då går det lättare också att genomföra de förslag som kanske idag inte vågar genomföras. Tack så mycket.